Varmt välkomna till lunchföreläsning här på Psykosyntesakademin. Jag heter Erik Hedblad. Gäst för den här lunchen är Nils Joneborg. Och varsågod Nils. Tack så jättemycket. Så jag är psykiater och har jobbat i Stockholm på olika kliniker. Inledde min psykiatriska bana på något som heter Ersta sjukhus. Den psykiatriska kliniken på Ersta sjukhus finns inte längre. Men den kliniken tog emot vårdpersonal från framförallt Stockholm men egentligen hela landet. Och jag började där, måste tänka efter, var det 95 var det. Och då kom nya grupper till psykiatrin där. Och det var hela den här vågen av utmattning som sen svepte in i samhället i stort. Men det kom tidigare till sjukvården. Och det var otroligt lärorikt för att dels så blev det så tydligt sambandet mellan yttre belastning och inre sårbarhet, om man ska säga. Och som vi alla har i varierande grad. Men också hur strukturella, alltså, när man ändrar i system, så påverkar det hur vi mår faktiskt. Så att det som hade skett i samhället var egentligen att på 90-talet så drog man ner på den svenska modellen höll inte längre. Vi blev tvungna att anpassa oss till klimatet internationellt. Så började man, fanns ett begrepp som var trycka luften ur organisationen, tror jag. Man skulle få effektivitet istället. Sjukvården var väldigt snabb på att anamma det och sen så blev folk sjuka. Så det var en av mina ingångar i det här. Det som tror jag faktiskt präglade mitt val in i psykiatrin i tiden, det var när jag pluggade. Så var det en studie på bröstcancerpatienter från Colombia i New York. Där man hade erbjudit dem antingen vanlig behandling, det var avancerad bröstcancer. Eller så fick de tillägg av en slags gruppterapi. Och patienterna mådde bättre. Men det var inte det som var grejen. De levde längre. Och då föddes en nyfikenhet för min del. I det här med kropp och själ. Och vi skulle kunna ta någon bild här. Nej, men helt enkelt så den uppdelningen mellan kropp och själ som är mer eller mindre cementerade sjukvården när jag pluggade har inte utvecklats så jättemycket. Så fortfarande är det som två olika öar och så är det några smala stänger mellan dem, men det är inte någon, inte samma land liksom, vilket är helt otroligt. Så att bilden innan där, det var en kär bekant. Jaha, det var. Den här mannen. Det skulle vi. Vet ni vem det är? Descartes. Och han får alltid skulden i alla fall för en uppdelning med kropp och själ. För han sa att det som vi kan mäta det vi kan mäta egentligen, det hör till sjukvården och det som inte går att mäta, det hör till kyrkan. För den tiden kunde man inte mäta så mycket av det själsliga biten. Du kan ta nästa där. Så någonstans på vägen så föddes det intresset för, men hur är det möjligt då, om i det här fallet med bröstcancer till exempel, att det psykiska måendet påverkar kroppen? Och då har det varit en explosiv utveckling av kunskapen kring hur den här typen av påverkan sker i våra system, och det sker ju hela tiden, men det är olika delar av nervsystemet, det är de så kallade transmittorsubstanser som påverkar det som händer i kroppen. Det är hormoner och en som är särskilt välkänd är kortisol. Är det här saker som ni är väl medvetna om? Ska jag ställa frågan. Ja, vi tar bara en snabb. Epigenetik kom in för ett antal år sedan. Elisabeth Blackburn fick Nobelpris för det. Det är
I varje kromosom så sitter en liten ända. Och när cellen delar sig så kryss av en liten bit av den här ändan. Och till slut så tar det slut och då dör cellen. Då såg man att när man var belastad av hög stress så skedde den här klyvningen mycket snabbare. Till exempel. Och neurogenes skulle en svensk forskare ha fått Nobelpris för om han inte dog. Det var helt enkelt när man såg att celler i hjärnan nybildas. Men att celler i hjärnan dör också av för mycket belastning så att vi påverkas i relation till omgivningen. Och en forskare från också från New York som heter Bruce McEwen myntade ett begrepp som heter allostas. Och det är påverkan, yttre påverkan på ett system i jämvikt. Och om ni har varit i skärgården och ser de här tallarna som växer ute på små skär som kan vara jättegamla och kanske är så här höga liksom. Och det är samma frö som de tallarna som växer inne på land och är 25 meter höga. Men det är olika uttryck och då använder man här begreppet allostatic load för att beskriva det. Så alla de här mekanismerna och påverkar kroppen. Och det man då behöver förstå naturligtvis är att vi kan inte dela upp det här, för det funkar inte. Utan vi måste ha en helhet där alla delar upp sig. Och det är jättekul att vara här av det skälet, eftersom jag förstår att det finns ett holistiskt tänkande liksom i den här ramen som psykosyntes erbjuder. Så vi kan ta nästa bild också. Ta fjärde kvartalet. Jag kan vara med där nu. Ja, vad bra. Jag tittar här. Så det här är bara ett exempel på hur det kan se ut. Och det här är just kortisolsystemet. Att när det blir för mycket stress i... Och det kan vara att den typen av stress som vi ska prata mer om, när det är tidiga trauma till exempel, eller annan typ av stress. Och det påverkar dels det här systemet som vi kallar sympatikus, som pumpar ut adrenalin och noradrenalin i kroppen. Och också det som heter HPA-axeln som pumpar ut i slutändan kortisol. Och då bildas det... Adrenalinet frigör en kaskad av inflammation. Inflammation är någonting som kan ge upphov till massa olika sjukdomar. Så inflammation är som en gemensam nämnare från allt från cancer, hjärt-kärlsjukdom, diabetes, typ 2 i alla fall, depression, autoimmuna tillstånd. Så att det är som en gemensam nämnare för en massa saker och när vi får för mycket stress i kroppen så aktiveras den här systemen och så blir det inflammation i kroppen. Och vissa kommer att reagera på ett sätt och andra kommer att reagera på ett annat sätt. Och det i sig är ett helt, ja, men det är förmodligen många föreläsningar att gå in på hur, vad som påverkas hos just var och en. Det är så många faktorer som bidrar till att någon utvecklar cancer eller någon annan blodtryck. Men det är en gemensam mekanism i det här. Så här ser de här kromosorna ut med de röda små plupparna som är telomerer. Och det är de som försvinner när cellerna delar sig, så försvinner det en efter en träd. Det slutar sig igen. Det fina med Elizabeth Blackburn var att hon gjorde bara om det var ett eller två år efter hon fick Nobelpris en stor studie där hon visade att meditation påverkade det här. Så meditation fick det här enzymet som kliver de här att minska på sin aktivitet. Så är det någon som vill komma in i rummet eller? Så återigen, vi kan
Så där. Jag har en bakgrund som meditationslärare i det som heter MBSR. Och jag vet att det är en del också i, det finns med nära vän i psykosyntesen, förstått. Men den här bilden som inte går att läsa, den är extremt opedagogisk, men den visar kortfattat. Man delar in terapeuter i två grupper, de som tränar meditation och de som inte gör det. Och så tittar man på deras klienter. Och det skilde signifikant på att titta på en massa olika parametrar och det var jättestora skillnader. Så vår närvaro i relation till dem vi träffar har jättestor betydelse. Det kanske inte är någon. Jag ska se här. Så den här mannen som ser glad ut där, han heter Vincent Filetti. Och han är barnläkare, eller jag vet inte om han lever. Och bakgrunden till de här ACE-studierna, det var att han jobbade med viktnedgång hos väldigt överviktiga. Då såg man att hos många som gick väldigt bra på att snabbt gå ner i vikt, men de försvann, de hoppade av programmen. Och då ville de förstå där, så de började djupintervjua de deltagare som hade hoppat av de här viktreduktionsprogrammen. Och då såg man att det fanns jättemycket trauma i den gruppen. Och då, han jobbade på något som heter Kaiser Permanente, som är en av de mest ansedda sjukvårdsinstitutionerna i USA. Och tillsammans med CDC, som är väl, jag tror inte riktigt vi kan översätta, men ungefär Socialstyrelsen, Center for Disease Control i USA, så gjorde de en jättestudie där de tittade på 17 000 vuxna människor som ju hade en massa olika tillstånd, kroppsliga och själsliga tillstånd. Och så fick de besvara 10 frågor hur de hade redan växt upp kring barndomstrauma. De resultaten vänder upp och ner, bokstavligt talat, som Nadine Burk som ni såg i den här videon med, vänder upp och ner på hela medicinen, tycker jag. För att det är som att den riskfaktorn att ha varit exponerad av barndomstrauma har sån stor konsekvens för vår hälsa. Och istället för att vi väntar tills folk är sjuka och liksom lappar ihop olika symptom, så borde man göra tvärtom. Så vi kan ta nästa bild, ska vi se. Och det här är de 10 ACEs. Jag kan pusta lite mer, men jag tror inte jag kan se dem så tydligt. Men det är över given och vårdnadshavare. Och från början sa man separation eller skilsmässa. Men man kan också använda övergivenhetsaspekten som, det kan vara så olika, för att en skilsmässa kan se så otroligt olika ut, att föräldrarna samarbetar och man har barnens bästa för sin ögon och det blir inte så stor skillnad. Eller att det blir kaos liksom. Det finns hela aspekten där. Och sen är det att man har bevittnat våld i familjen mellan föräldrar. Missbruk, psykisk sjukdom, fängelse och sen förälder. Försummelse, att man som barn inte får den uppmärksamhet man behöver, så att säga. Och att någon förälder dör och suicid hos föräldrar är ett sånt exempel. Och sen att man har blivit utsatt för våld eller psykiskt eller fysiskt våld eller sexuellt våld. Och sen har man sett att de här står sig, de här 10, faktiskt ganska bra. De är de som egentligen bäst korrelerar mot sjukdom. Men andra saker som också påverkar är mobbing och extrem fattigdom och krig och tortyr. Men det intressanta är att de här 10 frågorna har sån
otrolig bäring på hur vi kommer må i livet, hur vi kommer fungera i livet. Så vi kan ta nästa bild. Så det här är bara lite grann när man tittar i USA, det här är från originalstudien, så hur vanligt förekommande är de här sakerna i familjen? Och då ser man att missbruk i familjen förekommer hos 27%. Och skilsmässa, som var den ursprungliga faktorn, är också över 20%. Mental ohälsa 17%. Att det förekommer misshandel i familjen, och det är ju tyvärr oftast mamman som blir misshandlad. 13%, och att det har varit kriminellt beteende och man har suttit i fängelse också, 6%. Sen såg man det här när det gäller de olika typerna av abuse eller misshandel, att psykologisk misshandel förekommer 10%, men fysisk misshandel förekommer nästan 30%. Men det som har störst impact är sexuell misshandel eller övergrepp eller våld. Det förekommer hos en femtedel i befolkningen. Och på något sätt när man ser de här siffrorna, och vi kommer ju fördjupa oss lite grann i hur vi översätter dem, så är det som, det här är, vi pratar om oss alla. Det är ingen, i de amerikanska materialen så är en tredjedel utan ACEs. Och i engelska materialen är det ungefär hälften. Tror jag. Ja, jag ska återkomma om det sen. Men fortfarande är det är så otroligt vanligt hos oss alla. Liksom. Vi kan ta nästa bild. Och det här är också så talande, och det är ACE-scoren kopplat till självmord. Så att om man har 4 sådana här ACEs så ökar risken närmare 20 gånger. Och det är viktigt att veta om när det gäller det här, att det man har sett i svenskt material som korrelerar tydligast till självmord, så är det sexuellt trauma. Det är pappan, om pappan är förövare så har det en jättestor betydelse. Och hur mycket man har exponerats för det, och om det har varit ytterligare en person involverad. Så det är de sakerna som korrelerar starkast när man tittar epidemiologiskt i registerstudier till självmord. Så det är inte depression och de sakerna som vi kanske tror, utan en av de absolut viktigaste faktorerna är just sexuella trauma. Och vi ska titta lite extra på det, tänkte jag idag också. Så, för att där finns det modeller som inte riktigt finns för de andra ACEs än. Hur man kan särskilja graden av svårighet och därefter också vårdnivå. För det jag tänker är viktigt för er, det är också att kunna se, särskilt om man är ny liksom, i att jobba som terapeut, att det här är för komplicerat. Och man kan säga att ju fler ACEs man har, det går inte, ju fler ACEs man har, ju mer komplext är traumat och ju mer komplext blir behandlingen. Och har man svåra kombinationer, så kan det vara att man måste räkna med 10 års behandling. Och det är ingenting som ryms inom 10 gånger KBT eller något sånt där, som kanske ni kan se den. Vi kan ta nästa bild. Och det här är, det spiller över på så många fält. Så det här är sexuellt beteende hos tonåringar. Då ser man igen att
både tonårsgraviditeter och sexuell debut påverkas jättemycket av ACEs. Så ju fler ACEs man har, ju tidigare blir det. Och vi kan ta nästa. Och det här är alldeles förfärligt små siffror, så att jag kan läsa de här, så jag kan säga bara att de som saknar ACEs i det amerikanska materialet är ungefär 40% män och 36% kvinnor. Men vi kan gå till den fjärde nivån. De som har fyra ACEs eller fler är 15% totalt. Och det får enorma konsekvenser i hälsan. Så det är så många det rör sig om, så det är, inget, det är liksom inte ens ingenting som kan behandlas inom ramen för bara psykiatri, utan det måste, vi måste tillsammans liksom börja förstå det här och se vad vi kan göra. Så vi kan ta nästa video. Och det här är egentligen konsekvensen också. Det här är från ett engelskt material. Och då ser man att risken för oönskad tonårsgraviditet ökar från 3% till 17%. Tidig sexuell debut under 16 år från 10% till 40%, nästan 40%. Rökning och så vidare. Binge drinking, att man dricker alltså mycket alkohol, ökar från 10 till 16. Cannabis från 12 till 47. Heroin från 09 till 9. Så det är våldsamma ökningar. Men något som jag också tycker är viktigt att se här, både att man har blivit utsatt för våld ökar från 2,4 till 16. Och att man själv utför våld ökar från 2 till 14. Och sen när man ser att till fängelse straff så ökar det också 8-faldigt. Och så vidare. Så att det här har gått rakt in i samhället på alla plan. Jag tar nästa bild också. Det här är en graf som visar bara att man är fri från diagnoser över livstiden. Och då pratar man om, de pratar om major diseases, och det är cancer, stroke, diabetes, hjärtkärl, magtarm och lungsjukdomar. Och har man fyra sådana här ACEs så går det från att hälften av befolkningen har en diagnos till att 8 av 10 har en diagnos. Om man 6 ACEs så lever man 20 år kortare. Det är ju så här, för jag tänker, när jag, och det som, jag hade följt det här fältet liksom mellan kropp och själ och missat det här. Jag var helt perplex när jag insåg att jag inte hade sett det. Det är några år sedan bara när jag upptäckte att shit, den här forskningen finns. Så tänkte jag, då måste jag kolla i läkartidningen, precis som jag skrivit eftersom jag är läkare då. Fast, jag tror det fanns en litet kort referat. Så det är ett helt vitt fält. Vissa länder har kommit mycket längre. Där är det här policygrunden, man jobbar ute i communities och sådär med att förändra omhändertagande. Men vi är helt ljusår efter i Sverige. Och det är en av storheten, tänker jag, med den här utbildningen, att vi håller båda och vi håller kopplingen mellan de här två. Ja, så det är jättekul att vara här och bli själv. Men att bara förstå digniteten av det här, det är så stort så att det är nästan svårt att förstå. Mm. Jo, men det gör ju också så frustrerande för oss att vi inte når ut i det svenska samhället, men vi vet att vi kan hjälpa till. Ja, men självklart. Vi är inte välkomna. Ja. Vi är svartmålade. Ja. Och jag tänker, det är ju en annan process. Ja, absolut. Då var det att ge frustration. Men en människa i taget och en människa i taget och absolut. Det sprids. Ja. Ja, men det är så. Och jag tänker, alla sätt. Vi sprider det här, liksom. Men det behöver komma upp på en samhällsnivå. Så att det är som att vi behöver skapa någon typ av folkrörelse. Mm.
den här betydelsen. Det är som en korsväg där det möts här, forskningen och också det som vi vet härifrån att fungera. Ja. Ja. Så det är en helhet liksom som ligger. Att man kan inte dela upp, utan man måste se helhet. Jag får kort fråga det här, ja. Att vi är ljus och efter så, vad är din tanke? Vad handlar det motståndet om? Jag vet inte riktigt faktiskt, men det är jag brukar tänka att det finns något som heter World Value Survey, om ni har talat om det. Yeah. Där man tittar på värderingar och individualitet till exempel. Och vi i Sverige kanske tror att vi är lagom eller vi är någonstans i mitten, men vi ligger som en satellit längst ut i liksom, kanten och yttre rymden när man tittar på det här. Så vi är ganska extremistiska på ett sätt. Vi är extremt liberalistiska. Vi har inte det här som liksom har med religiösa värderingar eller andlighet och sånt där har liksom tryckts undan. Och jag tror att det här extremt materialistiska förhållningssättet som vi har bidrar till att den här klyftan fortfarande får existera faktiskt mellan det kroppsliga känslor. Mycket kring allt ska vara mätbart liksom. Mm. Och det som händer när man mäter saker är att man tappar och får några punkter på en karta och resten försvinner. Det kan inte jobbas, det funkar inte. Vi kan ta nästa bild, jag vet inte riktigt vad den var. Jo, men den här är helt bra. För det är ju så när det gäller trauma att vi bär trauma på olika sätt från tidigare generationer. Så det är inte bara så att det vi utsätts för här, utan det är verkligen kollektiva generationstrauma som påverkar oss. Vi har ju varit befriade från de här världskrigen, men till exempel en sån sak finns med. Som har varit exponerad för världskrigen så finns det med i det kollektiva sårbarheten på ett sätt. Men det man har sett i de här modellerna är just att historiska trauman spelar roll både på ett kollektivt och ett individuellt plan. För att på det individuella planet, tar vi inte hand om vårt skräp så för vi det vidare. Och det är ju färdigt. Så att vi har det ansvaret och den möjligheten att ändra på det här. Och det är ett samhällsproblem. Så det är inte så att det är ett psykiatriskt problem eller inget psykologiskt problem, utan det är ett samhällsutmaning. Sen vet vi också att vissa omständigheter skapar, och det är egentligen de här sakerna som jag nämnde med krig och extrem fattigdom och liknande faktorer, mobbing och sådär. Så att växer man upp i områden där det är väldigt fattigt så blir det en kollektiv belastning helt enkelt. Sen naturligtvis då de här barndomsupplevelserna och att det påverkar hjärnans utveckling. Så att vi får helt enkelt skador i hjärnan. Men den fantastiska uppsidan är att hjärnan är plastisk och kan läkas. Och det finns, jag kan bara nämna det som ett exempel. Det här begreppet epigenetik, känner ni igen det? Ja. Men det var forskare från Kanada som gjorde fantastiska studier på 90-talet där man med råttor där de om mödrarna var omsorgsfulla och gullade med råttorna så fortsatte det beteendet. Men var mödrarna inte där så fortsatte det beteendet. Och det var inte något som ärvdes genetiskt, utan de hittade mekanismen ner på molekylär nivå, hur det fungerade. Så att man kunde koppla ihop det sociala arvet lite mer
kemin, eller biokemin. Men det fina var, och det här stängdes i råttornas fall redan dag 7. Och från studier när man tittar på barnhem och så vet man att upp till ett år så brukar det gå bra. Medan mellan ett och två år så kan det vara beroende på omständigheterna. Är det över två år och det har varit dåliga omständigheter så är det nästan alltid problem för barnet som adopteras. Så det är ett längre fast. Men vi kan förändra det. Så vi kan gå åt andra hållet. Så vi kan ta nästa bild också. Det här är egentligen bara då de här konsekvenserna. Man ser att det är mycket mer faktiskt hjärnskador och frakturer och sånt där. Depression, ångest, självmord, PTSD, oönskade graviditeter, komplikationer under graviditet, barn, alltså fosterdöd, HIV, STD, cancer, diabetes, alkohol. Men framförallt också så påverkar det våra möjligheter att blomstra i livet och utbilda oss och göra de saker vi är kapabla till. Så har man en massa IC så begränsar det också förmågan att få välja en högre utbildning så småningom eller verkligen blomstra i den kapaciteten. Vi kan ta nästa också, ska vi se här. Ja, och då kan man säga att man kan titta på det här på tre olika nivåer. Och den första är ju naturligtvis att barnen som exponeras för det här behöver ju få stöd i sitt, och det är flera av er här som jobbar i livskraftet, behöver ju få stöd. Det man har sett är att om barn berättar men inte blir hörda så får det en negativ konsekvens. Så att om man pratar med barn så måste man också vara beredd att erbjuda någonting. Och ni kan tänka er själva att om det här är något som har varit väldigt svårt att man delar det men inte blir hörd, då drar man sig undan. Och sen så är det, de kallar det första är primary preventive approach, att man försöker hitta så goda omständigheter, särskilt i riskmiljöer också, där man vet att det skulle kunna vara finnas risk. Nu sa jag faktiskt fel. Den första är att man försöker undvika att det händer. Den andra är att man tar hand om det så fort det händer. Och den tredje nivån är att man också hos de som har redan fått besvär, psykiskt eller fysiskt, erbjuder behandling som faktiskt funkar. Och det är just att vi bryter det här traumahjulet. Vi kan titta lite mer på det hjulet. Men det är som att det är det här hjulet som bara rullar på. Gör vi ingenting så fortsätter det rulla. Så att självklart måste vi tänka på barnen, men vi måste också tänka på vuxna. För där finns möjligheten att bryta så att det inte upprepas. Vi kan ta nästa bild, ska vi se vad det var här. Ja. Det här är från nu i november från Lancet. Och som är den högst ratade medicinska tidskriften, vetenskapliga tidskriften. Och då ser man att man tittat i Europa och kostnaden för ACEs. Och det ligger i de europeiska länderna mellan 1% upp till 6% av BNP. Så då får ni också en annan tjänst. Och jag tror att de är alltid otroligt konservativa i de här siffrorna. Så det är ju förmodligen högre. Det är den nivån man har sett. Så man kan tycka att det finns pengar för att göra någonting. Om det är så att 1% av BNP går till att försöka ta hand om det här i Sverige. I Sverige är det 1%. Så där tänkte jag att vi egentligen skulle ha en liten kort fem minuter eller ett par minuters paus och så byter vi till andra bildspelet också. Och så kan vi kan göra så här att om ni har lite frågor nu utifrån det som har kommit så kan vi ta det. Men det finns möjlighet till frågor också längre fram.
Och också bjuda in er som är på SOL. Finns det några svenska ACES-studier? Ja, det finns forskning i Sverige. Gör det. Ja. Nu har jag inte exakt de data här i prevalensen här, men det är jättehöga tal här också. Kör vi på nästa? Du kan bara lägga på den där så kan du få. Jag tänker på Why Love Matters av Sue Gerhardt, som har ju verkligen bäring på det här, som kom för några år sedan. Vad heter det för något? Why Love Matters, Sue Gerhardt, ja. Forskning kring just avsaknad av kärlek och hållande och omvårdnad, ja. Alla de här sakerna, hur det påverkar hjärnans utveckling, ja. Brittisk, ja. Som vi har i vår litteraturlista otroligt bra på. Ja. Så den aspekten är jätteviktig, den ligger mycket in i direkt, kan man säga. Ja. Och det är viktigt att veta om att brist på kärlek eller neglekt, omsorgsbrist, gör det väldigt mycket svårare att ta emot terapi. Så det är en sån här faktor som begränsar, som gör det, man måste liksom på något sätt överbrygga den här barriären av att inte ha fått det man behöver. Hur ska jag kunna få det nu? Mm. Så det finns mer som en aspekt. Att man kanske behöver ta hand om anknytningen innan man går på traumat. Absolut. Det finns olika aspekter. Vi ska titta lite på det. Men det finns olika vägar som man kan tänka kring det. Men att skapa en trygghet och att man är hörd. Och att man får skapa sina gränser. Återskapa gränserna är jätteviktigt. Innan man kan dela med traumat. Ska vi rulla på igen då? Ja. Så att de här bilderna kommer från Gitta Rajan som är klinikchef på en mottagning som heter Vonsa. Och det står för World of No Sexual Abuse. Och det är den största traumainriktade mottagningen i Sverige. Och de jobbar huvudsakligen med sexuella trauman. Just för att det är det trauma som får allra störst konsekvens vad det verkar från forskningen. De har tittat lite grann på hur man kan screena och skapa en förståelse för vårdnivåer utifrån traumats svårighetsgrad. Och den modellen finns inte riktigt från andra ACEs, men jag tänkte att vi kan ta det här som ett exempel så kan man också kan ni få en bild lite grann av hur man kan tänka kring det. Så att du kan ta nästa. Jaha, det här måste vi trycka lite. Vi kan trycka rätt snabbt där, ska vi se. Ja, det här är deras patienter. 90% kvinnor, 90% vuxna, 80% child sex, CSI, child sexual abuse. 70% inom familjen håller på med duration 6 år. Och det tar 10 år innan man berättar. Och 80% har redan sökt hjälp. När de gjorde om det här nu så har det upp till 90, över 90% som har sökt hjälp men inte har fått upplevt att de har fått hjälp inom vården. Ta nästa. Och de har varit pionjärer kan man säga på ett sätt, för att de har startat utan finansiering och volontärbaserat egentligen, för att behovet finns och sjukvården erbjuder inte det som behövs. Så det här är ett sätt då som kan klicka tror jag framåt även här, som de har börjat jobba. Så att man tittar på typen av sexuellt övergrepp, man tittar på förövaren om man tittar på om det är någon speciell kontext. Och de som kommer till dem när det gäller typen där så är det typ 3. Det är någon typ av penetrerande övergrepp. De andra kommer inte till den typen av vårdnivå. Och den vanligaste gruppen är mellan 0 och 12 och att det har pågått under längre tid. Och sen ser man också att det är i familjen. Eh,
ja, det där och det kan vara både män och kvinnor. Och sen har de här andra, och det här är egentligen för att skapa ett forskningsunderlag för det här, så att det är väldigt detaljerat, men det är också det visar sig att vissa faktorer har större betydelse. Och då ser man till exempel här olika kontexter, att det är mer en förövare, om det har skett digitalt, om det har varit barngiftermål, om det har blivit en skada hos den som har blivit utsatt, severe psychological violence. Och så om man går ner lite grann, så finns också det här med att det faktiskt förekommer organiserade trafficking-nätverk och man tror inte det är sant när man då mer man förstår det, men det förekommer en massa skit liksom. Och det har betydelse för hur det går att behandla. Vi tar nästa bild. Ja, och det här är ännu mer för forskning, bara för att förstå. Men vi hoppar över den och tar nästa. Och då ser man att vissa saker spelar roll när det gäller varför vi utvecklar olika typer av skador. Så du kan ta nästa bild. Så det här är, om du backar. Så det här är de, så att säga, det man har förstått som de kraftfullaste mekanismerna, och det är att man blir övergiven och förrådd helt enkelt av en förälder till exempel. Att det har funnits kraftig förvirring under, och att det finns äckel och skam. Att ens gränser har kränkts, rädsla och skuld. Vi kan ta nästa bild. Och då har de byggt upp som en pyramid utifrån olika nivåer när man tittar på behandling. Och det här är helt enkelt ett sätt som man kan screena patienter och se vad ligger de i den här. Och ligger de för högt upp på pyramiden, så kräver det väldigt speciella insatser. Och där har vi de här första grunderna, så att säga. Så den första nivån är lindigare symptom. Och nästa nivå så har man PTSD och kanske påverkan på kognition, sömnstörningar, och något som också behöver benämnas, och det är något som heter SASI, sex as self-injury, och det är väldigt vanligt. Om man ser också tillkomst av depression, ångestdepression, missbruk, olika typer av utmattning. Och sen högre upp så på nivå 4 så är det personlighetsstörningar, affekt, att man inte reglerar affekter, ätstörningar, självmordsförsök, kroniska smärtor, attachment, problem. Och den översta är något som heter DID. Vet ni vad det är för något? Dissociativ identitetsstörning. Har ni hört talas om det? Eller? Ja. Har ni träffat sådana patienter någon gång? Det är väldigt speciellt, för de har som multipla identiteter som inte känner varandra och som de kan växla mellan. Så när man behandlar dem, och det här, den gruppen tar upp mot 10 år att behandla, så gäller det att få ihop de här personligheterna, att börja känna varandra. Och så småningom så går det då att liksom processen. Men initialt så har de ingen kontakt med varandra. De vet inte om att de existerar som olika personligheter. Så ni kan tänka hur lätt det är att leva i samhället med den typen av svårigheter. Yes. Så
Den första nivån, det är de här 1 och 2 där det inte är penetrerande sexuellt våld. Och inga ACEs eller några få ACEs. Och de kommer aldrig till vården, i alla fall inte till den typen av specialistverksamhet. Men nästa nivå tänker jag är viktig också. Det är den här där det har funnits till exempel en våldtäkt eller liknande och någon eller inga ACEs eller några få. Och då har de lovande behandlingar med en metod som heter lifespan integration. Någon som har talat om det? Så att i den studien de publicerade ganska nyligen så såg man att om man har ett enstaka sånt här trauma så räcker det med en session på 2 timmar för att få bort PTSD. Vad heter den? Lifespan integration. Och det är helt enkelt så, alltså, teorin bakom det är att minnen lagras som ett pärlband över tid. Och trauma som har den här kvaliteten att vara så överväldigande att vi inte kan hantera det, det kommer inte in i den här tidslinjen, utan det ligger och svävar helt utanför. Med en viss metodik så går man fram och tillbaks över kända upplevelser som man har någon typ av emotionell koppling till. Och det här traumat är tidsföljt fram och tillbaks. Och då börjar det integreras. Så försvinner kopplingen till emotionella överväldigande upplevelser. Så det är också en sån där primärvårdsnivå. Liksom, rent. Eftersom det här är så vanligt så det är inte en specialist. Men det är inte behandlat där inom specialistverksamheten. Men, så jag tänker det är också intressant att veta för er om den typen av teknik. Och sen när man har nästa nivå 3, då är det återkommande övergrepp utsatt, som har varit utsatt utanför familjen och fortfarande bara någon eller några få ACEs. Och då säger man att då behövs det 1 års behandling i deras material. Och sen går man upp nästa nivå och då är det inom familjen och under längre tid. Ofta flera ACEs, för att ofta är det dysfunktionella miljöer som man har varit. Och då säger de upp till 3 års behandling. Sen de här svåraste med, det är nästan, det är väldigt ofta att de har varit del i någon typ av försäljning eller liknande, de barnen. Och då är det på 10 års behandling. Så det här, och jag har med sådana grejer så att vi kommer få det sen, hur man kan ganska enkelt bara plotta in det här i den här pyramiden. Också för att se så att man inte ger sig på något som man inte ska göra. Och det är en enkel, det är bildbaserat så det är, man kan gå igenom, för det man ser också är att de allra flesta som är hjälpsökande har tvingats gå berätta om de här sakerna om och om och om igen utan att det händer någonting. Det blir en ren traumatisering av det. Det får negativa konsekvenser. Det här är ett sätt att göra det lite enkelt. Man kan peka på de saker som sker inom familjen. Men ni kommer få dem också. Mer. Och sen kan man då se vad ACE som finns. Och det är en karta över resurser som finns när det gäller de här 10 ACEs. Så att om man gör en sån här screening så måste man också kunna erbjuda någonting. Då finns det ett gäng organisationer, en del frivilliga organisationer och liknande där personer kan söka hjälp. Om man inte kan få det där sjukvård. Kan du komplettera med den? Vi får ordna det på något sätt. Ja. Vi ser till att ni som sitter online
får en PDF med dem med de papper som Nils just visade. Ja, och vi kan titta bara om vi klickar vidare tror jag också. Så dissociation gissar att ni har pratat en del om. Ja. Och då kan man i de här modellerna så pratar de om 4 nivåer av dissociation eller 3 nivåer av dissociation förlåt. Så att den första nivån primär dissociation det är när man kanske lämnar kroppen eller ja, vad har ni för liksom, erfarenheter av patienter som dissocierar? Vad kan hända? Ja, men de checkar ut. Ja, de checkar ut helt enkelt. Ja. Nästa nivå, då är det som att det finns en fragmentering, men de här delarna är medvetna om varandra. Och den översta nivån är den här med typen personlighetsstörning eller DID, där de är omedvetna av varandra. Så vi kan ta och klicka vidare, ska vi se som dyker upp. Och då pratar man om komplex PTSD också. Och det är det här enkelt PTSD, det är oftast att det är en händelse som genererar någonting. Och det är det som är lätt att behandla. Komplex PTSD, och du kan klicka vidare ett snäpp till tror jag. Då pratar man också om utvecklingstrauma. Developmental trauma. Och det är någonting jag pågått under längre tid. Oftast under familjen. Vi ska se om det är någonting mer på den här. Ja, och egentligen är det här... vi kan klicka en gång till, ska vi se. Så att det här var den fråga som dök upp. Att det är så viktigt det här att... bli bekräftad. Det var en stor amerikansk studie där man, jag tror att det var amerikansk, där man hade låtit primärvårdsläkare screena för ACEs. Och sen hade de bara sagt, eller frågat patienten, dels bekräftade att de såg det här, att det här har faktiskt hänt. Att de blir bekräftade. Och den andra frågan, vilka konsekvenser har det här fått i ditt liv? Och de frågorna, de enkla frågorna gjorde att besöken på akutmottagningen gick ner 15% och besöken på, i primärvården gick ner 33%. Så bara att bli bekräftad är så viktigt. Och sen att återskapa gränserna. Att människor kan... känna sig trygga. Och det kan man börja med bara när man möter någon. Om du känner dig trygg här. Hur kan vi skapa möjligheter för att du blir trygg här? Så är det liksom ett första steg i den aspekten. Och sen handlar det mycket om... För att det är ett överaktiverat nervsystem. Och hur kan man få ner det här nervsystemet? Där är det ofta så att det räcker inte med en metodik utan det behövs många metodiker. Liksom. Och vi är i en tid nu när det sker, när kunskap om trauma ökar jättemycket. Så det är väldigt spännande. Det har kommit till det här fältet med psykedelisk behandling till exempel. Känner ni till något om det? Och ofta också kroppsinriktade typer av behandling. Till exempel SC vi får det något som heter experiencing. Ja. Så att man behöver liksom flera redskap för att läka det här. Och det betyder inte att det inte är samma person kan göra det. Men det behövs flera redskap. Vi kan se vad det kommer upp med. För nu kommer jag inte ihåg sånt här spelet. Ja, det är egentligen de här 5 nivåerna att förstå att de här översta 2 nivåerna vi hör till specialistmottagningar som bara ägnar sig åt sånt här. Och de nedre är mer öppna för vem som helst. Jag tror vi ska stanna där nu. Jag hade inte tänkt att skruva med, men vi fick lite sen start. Ja.
Vi beklagar att vi kom igång sent. Vi har 5 minuter. Vi har 2 minuter. Ja, 2 minuter. Vad är din klocka? Officiell Apple-tid har vi 4 minuter. 4 minuter. Så att, vi tar några frågor. Om också, det... också ni som sitter online. Ja, vi kan börja med er, för att ni ändå har haft chansen lite lättare. Så, frågor. Och det är viktigt att säga att det här kan kännas tungt, men det är verkligen så, det är tvärtom att det finns möjligheter i det också. Ni som är på Zoom, har ni några frågor? Ja, jag har ingen fråga, men bara att det var jättebra. Tack. Tack. Ja, det blir ganska konstigt, det kanske har blivit lite... Om man vill läsa på mer av forskningen runt ACES, har du något bra litteratur? Ja, jag kan se om jag kan hitta några länkar och sånt där. Som vi kan... Jag tänkte på en grej att ibland är inte traumat så, om det nu kallas trauma riktigt då, så tydligt. Det stod ju där någonstans att psykisk trauma var inte lika hög procent. Alltså som fysiskt. Alltså, har du blivit slagen? Ja, det vet du. Ja. Har du hänt sådana tydliga trauman? Mamma är alkoholist eller sådana. Ja. Men ibland så är det ju inte så tydliga trauman. Nej. Man kanske har blivit psykad. Absolut. Sätt, genom att väldigt förtäckta sätt. Så ja. Du inte satt där. Ja. Och det har jag märkt att mycket med de som har ätstörningar eller självskadebeteende. Ja. Eller typ av OCD som man har tvångssyndrom. De fattar inte. Men de tycker att de har haft det bra. Ja. De kan inte se. Att man tittar aldrig på. Till exempel, jag har en kvinna som är ganska överviktig. Lite ung. Har varit ung. Hon har gått hos mig i flera år. När hon skulle få hjälp i skolan, då skulle de skicka henne till en fetmaklinik. Och fetmakliniken, där tittar man bara på vad du äter. Ja, ja. Vad det kommer av. Någon som bryr sig om. Men ni kommer ihåg inledningen att det var det han såg när Vincent berättade att det fanns något skäl till att man åt på det sättet. Ja, man äter sina känslor och sen att man skyddar sig. Men just att traumat kanske inte har varit så tydligt. Nej. Utan väldigt diffust. Eller... Och faktum är att det är ett av skälen till att man också, om man jobbar med sånt här, behöver skriva. För att jag har märkt att när jag bara frågar mina patienter, ja, men hur var det när du växte upp? Då säger nästan alla spontant på det. Nej, men det var bra. Så Nils, avslutningsvis. vi ska ta in det här och avsluta det faktiskt. Om du skulle ge ett råd till en privatpraktiserande psykosyntesterapeut. Ja, jag tänker viktigt att skriva för de här sakerna och förstå att komplexiteten och svårighetsgraden ökar snabbt ju fler man har. Och särskilt också om det finns sexuella trauman. Och sen det här också med neglekt och kopplingen till att det är svårt i terapi. Liksom. Att man kan behöva adressera det väldigt tydligt också som en faktor. Men att hitta rätt vårdnivå så man inte ger sig på de här superkomplext traumatiserade. För det kräver väldigt specialist. Och sen tänker jag att det är verkligen så att det här, som ni förstår också, så är det här ju... Eftersom vi alla i det här rummet, en del av oss har garanterat en eller fler ACEs utifrån från den här forskningen. Så det är ju bara överallt vem vi möter på gatan är det här. Så att man pratar också om trauma-informed society och sånt där. Att det finns en medvetenhet kring den här saken i arbetslag eller var som helst egentligen. Att det påverkar vårt beteende och tack Nils. Vi stannar där och ni som har varit med online, vi kommer att skicka ut de papper som också kan fungera verkligen som screeningverktyg. Yes. I vår egen praktik. Tack så mycket för idag och tack Nils. Det är så svårt för de här kvinnorna att liksom få hjälp. Ja.
Men det pågår ett hårt lobbyarbete för att det ska finnas ett nationellt center för de här frågorna. För att det saknas helt enkelt kunskap och metoder. Ja, det nu får vi stanna här. Ja, men man kan väl prata lite där uppe. Precis, vi kan väl... Ja, du får styra här, ni får styra hur mycket eftersnack det finns tid för. Ja, men vi kan, om det är några fler frågor, vi kan ta... Jag ser vad klockan är. Vi kan ta till kvart över, om det är någon mer fundering eller något sånt där. Vill. Jag vill bara understryka den här vikten av den här... Liksom, den här närvaron och att använda då whatever works, att inte insnöa på någonting, ha det här i bagaget, allt man kan, alla de här olika kunskapen, och sen närvaron och hur den djupa närvaron är en sån fantlig grund. Absolut. Så det satt där i 4 dagar här på olika sätt, att fastna nu inte i de här övningarna eller teknikerna, utan den här närvaron, om man verkligen menar med det. Så viktigt. Och där är det ju så att du är ju ditt bästa redskap. Ja. Så att ju mer du utövar och utvecklar dig själv, ju bättre rustad är du också för att möta andra. Det är också ett helt annat paradigm. Men det som så att säga, nu när KBT har haft sån dominans, då är det många som ifrågasätter varför ska terapeuter gå i egen terapi överhuvudtaget. Eller man har slutat med det på många ställen. Ja, man har slutat med det. Ja, absolut. Ja, för inom KBT-paradigmet så tänker man ofta att det är helt irrelevant. Man ska lära sig manualen, man ska lära sig tekniken, så ska man leverera dem. Ja. Så det är också det som är ätbart i KBT. Ja. Så, och det handlar om pengar i slutändan. Att sätta upp studier som håller dem... kraven som krävs för att det ska bli godkänt liksom brett kostar enorma summor. Måste man verkligen ens bra bakom sig stund. Jag kan dela en sak bara som har kommit till mig nu som jag delade med eleverna här. Många, många år sedan när mina första klienter kom och hade gått 8 år i psykoanalys, och det hade hjälpt henne på många sätt, men det var klassisk psykoanalys när det legat på divanen. Så bara det att sitta i överkontakt med en annan människa, då kom det ju så mycket. Och hon kom och sa till mig också att jag har en narcissistisk störning. Hon kom med egen etikett. Då frågade jag henne, om du skulle uttrycka dig på ett annat sätt, om du skulle säga det på ett annat sätt, vad skulle du säga då? Jag behöver bli sedd och älskad, sa hon. Ja, absolut. Det är så viktigt. Och så det handlar ju om så basala saker på något sätt. Och dessutom tror jag att det är så att där vi är globalt i den här tiden där vi håller på att förstör förutsättningar för livet, så den omställning som krävs, den börjar in i oss. Så vi måste börja liksom vända oss inåt också. Se och älska här inne. Absolut. Vi förstör förutsättningarna om vi sitter med nästan förbannade, ursäkta, telefoner. Jag menar, vad barnen idag, vad får de kontakt med? Mamma eller pappa sitter med sin telefon hela tiden. Ja. Ja, men otrolig möjlighet. Och sprid de här grejerna vidare i era kretsar, för det behöver komma ut. Rätt. Och då ändrar vi också innehållet i vården. Det finns ett forum som man liksom kan hämta mer information ifrån, eller om det är workshops eller... Jag vet att det finns ett läkarnätverk som mycket vet kring det här. Men det är på något plan i sin linda i Sverige. Andra länder har gått mycket, mycket längre. Och vilka är de andra länderna? I och med att det var USA som startade med det, så där jobbar man mycket, liksom försöker vända sig mot community, man kan skapa förutsättningar. Sen är USA, så det är ju verkligen katastrof också på många sätt. Men det finns en medvetenhet om de här sakerna. Man har gjort massa uppföljande mätningar på det här.
Man kan använda olika redskap i skolan för det här, man kan göra på många olika sätt. Så att när ni söker, om ni går ut på nätet och söker, kan ni hitta hur mycket som helst också. Så. Och en aspekt i det här som ju i sig är ett separat liksom, ämne, det är att det jag har upplevt personligen är att många som är traumatiserade också har en sensitivitet för andra saker att öppna. För det vi kallar andligheten. Och om man inkluderar det perspektivet så händer det jättemycket. Så att det är som att, att trauma öppnar upp kanaler för en sensitivitet som gör att vi får kontakt. Men vi får också en massa släpp på kärlek. Det är ju det för mig en särskild typ av det. Vi får kalla sig en helhetsaspekt. Och också synen på oss själva. Vi får verkligen gå igenom oss själva om vi vill. Ja, vilket det är. Varm medel är väldigt vital medel, tycker jag. Ja. Jag ska jobba med andra människor. Så jag vet om när du sätter för produktioner och mitt eget skräpmaterial som kommer ut i rummet. Alla behöver kompostera. Jajamän. Sen den där dubbla, den där så här, kontakten för något som är större och som är andligt. Både kan vara genuin, men också ett sätt att undvika att man kan vara snabbare. Absolut. Så att det är både och. Det är både och. Ja, ja. Men det finns det som jag har slagit av är just den här att så många som har rika gåvor, eller hur jag ska uttrycka det, som de inte kan använda för att de har fortfarande en massa trauma på. Ja. Så vänta på att få använda det. Ja. Men ska vi stanna här? Ja, vi stannar där. Ja. Tack så mycket.